Anna Anka följer Gunillas hot, fly campingen efter bråket i Tvannons efter reklamen visas. Gunillas husvagnspanik gör mörkrädd. Gunillas husvagnspanik gör mörkrädd. Spola tillbaka 10 sekunder nästa laddare. Annons live 00000000000000 frånkast under texterinställningar full från Anna Anka bjuder de andra fröna på glamping i vildmarken. När Gunilla Persson plötsligt dyker upp blir det tjafs och bråk om sängplatserna. Kan jag sova här så kan fandre Gunilla sova här en kväll, säger Anna Anka. På PRL är NK i veckans avsnitt av Svenska Hollywoodfruar, får vi se hur Anna Anka, 47, bjuder de andra fruarna till ett fullcamp med tillhörande övernattning på en glamping, glamorous camping, mitt ute i ödemarken. Men det blir inte riktigt som hon tänkt sig. När den tidigare Hollywoodfrun Gunilla Persson, 59, plötsligt dyker upp blir det tjafs och bråk om sängplatserna när Gunilla inser att hon ska sova helt ensam, flera hundra meter från de andra fruarna. Efter branden är jag mer på min vakt för faror, jag vågar inte ligga där, säger Gunilla Persson. Persson bestämmer sig för att åka hem. Ursäkten är att hon ska ta hand om sin sjuka mamma. Men det är ingen ursäkt som Anna Anka godtar. Jag förstod inte riktigt varför hon ljög, säger Anna Anka och fortsätter. Kan jag sova här så kan fandre Gunilla sova här en kväll, säger Anna Anka. Anka erbjuder Gunilla sin sängplats bland de andra fruarna. Anna Anka tycks dock ha en slug baktanke med att frivilligt byta till den ensligt belägna husvagnen långt från de andra fruarna. Så att hon ska få lite mys och egen tid med pojkvännen David Johansson, 27. När alla andra fruarna gått och lagt sig smyger Anka iväg för att möta upp honom. Jag tänkte att jag ska ha min bodyguard med mig, min stora Teddy David som ska skydda mig och vakta mig på natten. Nu blir det Right on Titan, säger hon. Svenska Hollywoodfruar, sänds på TV3 på tisdagar klockan 21 på PRL NKBENJAMIN. André artikeln handlar om Anna Anka, följ Gunilla Persson, följ Svenska Hollywoodfruar, FÖLJLS också. 28 september nöjer hon gör comeback i Hollywoodfruarna, 25 september nöjer Lena Bell anklagar Anna Anka för lögn 100%. 29 augusti nöjer Anna Anka i storbråk vid TV-comebacken. 4 september NÖJEPLUS Anna Anka sågar TV-succén på nedgång. 7 september NÖJEPLUS Gunilla Perssons hus till salu för 72 miljoner kronor.